Okej, nu har våra hjältar nästan kommit fram till onda trollkarlens torn. De har fått gå i princip ett steg i taget hela vägen här för att de valde att gå tillsammans. Och det är väldigt ovanligt att, att alla får gå två steg. Nu har de fått ett kort här som inte är så trevligt. Det hände igen. Onda trollkarlen ser dem. Det är ju vanligare i träsket än på andra ställen. Och de får bestämma vem som ska ta den här smällen. Vanligtvis så hade det då varit Mina, någon vis magiken Mina, för det är billigare för henne att få smäll. Men tar hon den här smällen, då är hon en onda trollkarlens våld. Och vet vad som händer, då är det ingen mer äventyr, ingen mer fri vilja. Och då kan man inte vara med i äventyr längre. Så då slänger man bort den här äventyren och får börja om i hembyn med en ny äventyrare. Inte så lockande förstås. Vem ska ta den här smällen då? Vi tar faktiskt... De bestämmer sig för att Birk ska göra det. Blev tvungen att sänka en färdighet ett steg. Och han känner att det är helt okej att backa ett steg, att smyga. För det gör han i princip aldrig ändå. Så han tar den här smällen. Bam. Aj, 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 aj. Och så får man då sudda här. Får se om jag kan hitta ett sudd. Där. Man får inte backa under, eller kan inte backa under det man hade från början. Så man kan inte backa ett steg i enhandsvapen till exempel. Det hade varit rätt trevligt annars. Han är ju så bra på tvåhandsvapen, så enhandsvapen behövs inte. Ja, i nästa film, då är han framme vid onda trollkarlens torn. Då ska vi se hur det går där.